Tjena YouTubers! Nu ska jag berätta om ett litet projekt som förhoppningsvis kommer bli en serie i vår. Häng med! Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Jajamensan! Här står det en Citroën Berlingo, tror jag att det heter. Jag har ingen aning. En jävla rishög. Skiter i vilket. För vi ska göra en fiskekaddy camper. Jättemäckigt och jättemycket över mitt huvud. Jag bara råkade snubbla på den här och bara tänkte, ja, jag kan väl göra något. Den är totalt värdelös. Jag behöver också lite hjälp, så försök att hänga med till slutet av klippet, för då kommer jag gå igenom lite grann vad det är jag behöver hjälp med. Finns det några bilkunniga, häng gärna kvar, eller spola till slutet, så ska jag radda igenom lite, för jag har lite önskemål från alla er underbara följare. Om det är någon bilkunnig, orkar ni inte se det här, klipp vidare till slutet. Jag behöver verkligen hjälp. Men vi ska först och främst gå igenom vad det är vi ska göra med den här. Innan jag går igenom alla tusen fel med den här bilen, så ska jag bara berätta min vision. Det är att här ska det bli en sån här minicamper eller caddycamper eller vad fasen alla kunniga människor kallar det för. Det ska bli en sängdel, det ska bli något litet pantry liknande, det ska bli spöförvaring, jag har dragkrok så jag kan ta med mig båten, det ska bli en vettigare upphängning på taket. Eftersom den här är lite högre än en vanlig personbil. Så att det blir busenkelt att dra upp och ner kajaken. Så man kan dra rätt ut i skogen i någon jävla sjö. Lägga sig och sova. Fiska. Göra kaffe. Alltså, ja. Camping-chauffärs. Fast det är ett sjukt litet smidigt format. Så det går att köra på småvägar. Det är ingen stor husbil eller någonting sånt där. Det går att vända på en femöring. Alltså, allting. Nu är den här... Jag köpte den här i kolsvarta mörkret och har inte knappt tittat på den. Så den här, jag var ute och mätte nu lite snabbt. Den är lite kort. Jag kan få det här att funka. Jag kan göra en 170-säng och fälla fram sätet. Så behöver jag bara en liten tunn kudde, för då blir det en liten upplutning när sätesryggen lutar fram. Så jag kan ha som kudde liksom. Jag kommer få det där att funka på något sätt. Ska bli spöförvaring, gärna under sängen. Så att sängen är lite uppbyggd då givetvis. Och sen spöförvaring in så att de pekar in under passagerarsätet. För där sitter man ju inte och trampar på pedaler och skit. Ska bli lådor så att jag kan ha betesboxar, chauffräser och doningar. Kanske lite belysning, jag ska försöka få till solceller. Nu som ni hör så pratar jag ju mina drömvisioner och jag känner ju mig själv, så de kommer ju bantas ner något fruktansvärt. Det kommer ju bli ett liggunderlag och en sovsäck här till slut, tror jag. Men alltså det ska finnas lådor, det ska gå och göra lite funktionsdugligt med att fälla ut saker och ting för att få bord eller få tillgång till, alltså. Men det ska fortfarande vara smidigt att göra. För kommer det vara knöligt att jag måste ta ut två lådor och bygga om dem och chauffräsa för att få en kaffe liksom. Då kommer det aldrig bli av. Eller att jag måste hålla på och öppna fyra luckor och släppa åtta spännband för att få in spöna. Då kommer de aldrig läggas på sin plats. Då kommer de bara slängas in. Utan det ska vara smidigt och lätt att använda. Sen får det vara knöligt att bygga så länge det blir lätt att använda det sen. En liten teaser helt enkelt blir ju det här. För det här projektet kommer jag inte sätta igång med nu på studs. Och jag kan inte lova att det kommer komma ett klipp i veckan eller någonting sånt där när jag väl sätter igång. Men så fort jag gör så kommer det komma ett klipp. Ska vi gå igenom bilen lite och se vad det är för fel på den. För det är en hel del fel och skavanker. Nu är delen av klippet när jag sträcker ut en öppen hand till någon som känner sig manad. Och lyssna noga nu. Någon som är bilkunnig och sådär. Liksom. Alltså, jag uppskattar verkligen tips. Men den här gången så efterlyser jag verkligen någon som fysiskt kan komma hit och
hur ska man säga det här lite vettigt, göra jobbet åt mig. Jag har inte rätt verktyg och grejer. Finns det någon i närområdet som faktiskt har någon liten verkstad eller en lift eller någonting sånt där, som känner att de vill vara med? Jag kan inte erbjuda pengar, för det här kommer bli ett kostsamt projekt. Jag kan erbjuda konstigt sällskap. Jag kan garantera att jag kommer vara med en kamera i ansiktet på dig, ställa väldigt konstiga frågor. Jag kommer vara dig evigt tacksam. Lite sånt där. Men alltså, det är lite skavanker. Lite skavanker. Jag tror att jag kanske bara behöver byta batteri. Vi startade den med startkablar igår. Den gick i typ 2 timmar. Men den är stendöd. Så antingen så har ju batteriet stått så länge så att det har gått sönder. Eller så laddar den inte. Det kan jag faktiskt kolla själv och mäta. Så det kan vi ha lite på paus. Men värmen funkar inte. Det var minusgrader igår i den här jäveln. Den är ju obesiktad och inte skattad. Och, ja, det är ju en skrothög liksom. Bakaxeln är paj. Så när man kör med den på förarsidan här och kör över en sten eller någonting, så låter det som någon ligger under bilen och slår med en slägga och försöker komma in. Jag har en bakaxel här. Som borde funka. Jag fick sagt till mig att det här är ny, eller ny, den är från skroten då, men alltså det är en hel bakaxel. Det är... Vad fan var det mer nu? Värmen, batteriet kollar jag själv. Bakaxeln, vindrutan, jag har en ny vindruta. Den här är ju spräckt. Och grejen är så här att jag vill ju som sagt jättegärna ha hjälp med detta. För jag är jätteokunnig. Jag kommer prioritera, i mina klipp kommer jag prioritera att göra det här färdigt liksom, med campen färdig. Sen skiter jag i bilen, för den är avställd, så den får stå här liksom. Och får inte jag i ordning på den, och när jag är färdig så kommer jag sälja den till någon som tror att de kan fixa felen med själva bilen för att få den besiktad. Om inte någon kommer och hjälper mig, vill säga, någon bilkunnig, för då kommer jag göra klipp där den är med. Så det blir svårt, för alla kanske inte vill vara med på YouTube. Men vill du det? Vill du komma och hjälpa mig, så får du vara beredd att vara med. Om du inte jättegärna, mer än allt i världen, vill hjälpa mig gratis. Och verkligen inte vill vara med, då respekterar jag ju det. Vad konstigt klipp det här blev. Men det här är som sagt bara en teaser. Det är så här det kommer bli. Håll utkik. En smart grej. Nu ska jag... Jag ber om ursäkt, men jag kommer göra som youtubersarna gör. Prenumerera. Tryck på klockan, är det va? Så får du notis varje gång det kommer upp någonting. Det är en ganska smart grej att göra, för är du intresserad av det här? För det här blir ett lite mer omfattande projekt än alla konstiga upprepningar jag har gjort innan med båtar och vad jag pratar. Dyker det upp något på dina notiser som du inte gillar, så behöver du inte titta. Men dyker det upp amatörbygger fiskekaddikamper del 1 eller bla bla bla, då vet du att det har kommit. Så, ni fattar. Det här kommer bli kul. Så håll utkik. Det kommer så småningom. Och som sagt, snälla hjälp mig. Någon bilkunnig, det finns väl någon som bygger eper eller vad fan som helst. Någon mopedist som tycker, som vet vad de håller på med eller någonting. Eller någon pensionär som inte har något bättre för sig, som tycker att ja, vad kul, jag har ju lift och allt hemma. Vi löser det här, Jari. Ja, sak samma. Ha det riktigt gott, hörni. Vi lär väl ses snart i den här jävla lumpboxen. Ha det gott! Tjabba!
Den är paj. Den är paj. Där är den stor spricka. Här har den sjunkit ihop på något sätt. Här fanns det ju massa grejer. Kan den vara så lös på den här modellen? Jag vet ju inte ens vad jag tittar på. Vilken jävla drömbil!